Dag 246. Säg tack. Vi har gjort som de flesta andra föräldrar. Försökt lära våra barn att säga tack. När de var små hände det att vi nästan tvingade dem att säga tack till någon släkting som gett dem en julklapp de inte ville ha. Hur visar man tacksamhet för något man inte önskar sig? Det är inte enkelt att lära ut. Man kan lära barn att säga tack och de kan fortsätta genom livet med den vanan utan att mena något särskilt med vad de säger. Ganska mycket av vår tacksamhet är inget annat än inövade beteende. Det går liksom smidigare rent socialt om man säger tack då och då. Att verkligen vara tacksam, det är något annat. Ett av trons tydligaste resultat i våra liv är just tacksamheten. När jag på allvar börjar tro att det finns en Gud som har skapat himmel och jord och som gett mig livet och allt jag har, då kommer så småningom tacksamheten inifrån. Inte bara som ett inövat beteende, utan som en inre livshållning. När jag inser att jag är frälst från min synd, från döden och allt ont enbart på grund av Guds goda vilja, inte för att jag har jobbat ihop till det, då kommer tacksamheten så sakteliga inifrån och ut. När jag får ta emot Gud själv som inneboende i mitt hjärta genom den heliga ande, inte för att mitt hjärta är en lämplig bostad, utan enbart för att Gud är god, då är tacksamhet det enda alternativet. Därför är ett av de bästa sätten att börja be varje bön till Gud med att säga tack. Det finns alltid något att tacka för oavsett vilka bekymmer du brottas med och oavsett vilka lockelser som drar i dig. Tacksamhet är en oanad hälsofaktor både för själslivet och för ditt hjärtas åker där Gud har sått sitt ord som ska ge skörd och bröd. Tacksamheten håller ogräset i schack och ger näring till det som Gud har planterat. Gud välsigna dig idag.